Korruption är när någon utnyttjar sin ställning eller tjänst inom ett företag eller i samhället för att själva tjäna på det. I svensk lag använder man olika begrepp för korruption. Det kan kallas givande och tagande av muta. Där muta är den belöning man får om man gör något. Det kan vara pengar eller en bjudresa eller att man exempelvis får köpa en bil väldigt billigt. Både att fråga efter en muta och att ge en muta är olagligt. Trolöshet mot huvudman är ett brott som betyder att man faktiskt sviker den man arbetar åt, till exempel företaget eller kommunen, som är de som sen får betala i slutändan. Här står jag utanför Svenska fotbollförbundet. För korruption kan till och med förekomma inom idrottsvärlden. Ett exempel är matchfixning. Så här kan det gå till. Två spelare i ett ungdomslag blir övertalade att spela dåligt i en match. De ska i andra halvlek släppa igenom mål så att deras lag förlorar. Eftersom man på olika nätsajter kan spela om pengar även under matcherna, om vilket matchresultat det blir och om andra saker, som exempelvis när målen gjordes, så finns det stora möjligheter till att fixa matcher, som det kallas. Vi i Sverige tycker att det är självklart att samhället och företag ska fungera bra. Att resurserna, alltså pengarna, används på ett effektivt sätt. Men tyvärr sker inte det alltid. Forskning säger att varje år slösas det bort eller försvinner mer än 10 miljarder kronor. Det är nästan lika mycket pengar som en riktigt stor kommun i Sverige har att använda under ett helt år. För det finns dåliga politiker, chefer eller tjänstemän som är okunniga eller ibland till och med själva begår brott och tar pengar. Den här filmen visar hur det kan gå till och vad man kan göra åt det. Thank you.